Ska man. Ja. Jävla. Åh, oh, jävlar vad han har dödat. Jag dödade han som sköt dig, John. Bra, bra. Jag behöver meds, alltså. Okay. Du bara whistlar om ett. Jag vet inte om de springer hit. Nej, jävlar. Oh, jag är nere vid hangaren här. Fuckad. Oh, du! Vart fan var det ifrån? Död. Det var jag som stod och sköt på en snubbe och du bara sprang ut rakt framför. Det lirar. Vart fan var han här, alltså? Vi är andra hangaren. Ja, kom här, kom här. Du kommer här till. Kom här till, okej? Ja. Han är knockad. Bra. Död. Jag går och springer och låter honom, för jag måste kolla om han har meds. Nej, han inte. Skickla mig. Han har en skar om du vill ha, Jocke. Ligger en SKS bort med mig? Är det något som vill ha det? Nej, det är lugnt för min del. Jag tar väldigt gärna en skar, ja. Men jag vet inte om det är några mer här. Det bör ju vara det. Är ni samlade där borta, eller? Vänta lite, mina barn hoppar på mig, vänta lite. Det kan ha varit någon här. Går det för dig, Nomburg? Sådär. Jag hittar inga vapen. Hittar det finns en SQS. SQS är jag, ja. Han är jätteskadad vid hangaren. Där du kommer ifrån, det landade en kille, det är ju länge sedan nu, men... Men vad fan tog han väg? Han springer bort mot er! Nej, John, inte alls. John, ut bakom stenen mot hangaren åt höger för dig. Det var en snubbe. Jag har skadat han som fan. Ut bakom höger. Ja, till höger om dig. Kolla vad jag är. Ja, jag blev beskjuten. Ja, och där. Han är nere. Knockad. Jag blev skjuten inifrån. Ja, men. Jag vet inte varifrån. Åh, oh, jävlar. Han hade first aid kit, jag använder den. Ja, nu kommer jag försöka dra mig bort mot er. Han är vid bilen, tror jag. Tycker jag ser någonting att röra sig där borta. Som är 300 för mig. Ja, han rör sig där bakom. Han kommer hitåt. Oh, bakom mig! Fuck! Han är död. Nu är död den. Kom in i ryggen på mig. Där han dog.